kanten här. Nej, han klarar av det. Gavin Eriksson då tar ledningen för Linus Granlund. Sedan då Rosendal på en tredje plats. Han har sprutat av upp lite grann och vi har stående på tvären då Linus Granlund. Då kommer istället Rosendal på en andra plats. Där är Gavin Eriksson som blir stående på tvären. Linus Granlund upp i ledningen nu. Då hänger de ut en svart flagga. Och svart flagga till istället då i ledningen Lukas Johansson i sin blåa Sierra. Gavin Eriksson har problem med bilen som det ser ut och kommer inte riktigt igång utan blir stående till nedförsbacken. Linus Granlund inte i ledningen men som kommer först ner mot backen här nu har alltså en svart flagga. En svart flagga kommer ju dela ut för Linus Granlund. Och i ledningen så är det Lukas Johansson nu på sista varvet. Utan bara sakta men säkert det rullar framåt och han kommer nog inte komma och ta en målflagga i detta iset som det ser ut om han inte får igång bilen sin.